Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till Awesome Corgis Minecraft koloni. Idag så ska vi väl göra som vanligt. Vi ska väl bygga lite hus och vi ska väl göra lite allt möjligt. Jag har gjort lite grann off-cam här. Jag har gjort min veteodling betydligt större. Jag har 3 frön på mig dessutom som vi kan plantera. Så. Och så har jag försökt att skaffa mig lite extra ull här. Det gick så... Nej, nu är det här igen. Trälpös, vad gör du? Ge blanka den i detta. Stick bort! De kommer hit och så byter de ut. De tar bort grinnerna för mig hela tiden. Och ändå ska det ju inte gå här nu tycker jag. Måste jag i panik göra en ny grind. Vart ska jag hitta trä? Har jag något trä? Nej, jag har inget på mig. Skräp! Visst stackar inte de heller va? Har jag för mig. Nu sätter ut ett crafting table här. Där har jag lite trä. Så. Tjup, tjup. Så blir det ju. Och så. Jo, titta, de stackar faktiskt. Bra, då ska jag göra fler och ha i reserv sen. För det här kommer tydligen hända fler gånger. Jo, för jag ställer mig AFK i stund, tänkte jag mig. Jag grävde ner mig här borta igen. Vi får så att det jämtbar skulle växa till sig ny ull och så skulle jag klippa dem igen. Och när jag klev ut så hade jägaren varit där och gjort sam som den där arbeterska jag gjorde nu. Och ta bort grinnerna och ersätta med saplings. Jag fattar inte. Vad är det för fel på folk? Jaha, smetduva är bara för det. För jag vill liksom ha min får instängd här. Ska det vara så svårt liksom? Frågan är det klart? Jag kommer ju inte göra dem själv. Jo, det gör jag. Jag tänkte om jag skulle bygga ett... Nej, vänta. Jag ska klippa mig. Om jag skulle bygga ett aslångt staket. För att avgränsa den här delen. Där jag har djura. Avgränsa dig från byn. Jag vet inte om det kommer över staket. Min arbetenisser. Faktiskt. Osäker på det. Och då tänkte jag att jag kommer ju ändå inte över jag men inte har en grind. Och en grind kommer det ju göra eftersom det bara byter ut den mot ett annat block. Bra, jag hade jättemycket jord och då kan jag fylla igen det vattenhålet. Men jag kan ju bara, om jag sätter staket så kan jag ju sätta ett dirt block eller vad som helst, ett block bort. Så kan jag hoppa över, för hopp gör det inte i alla fall, det vet jag. Och jäklar vad det börjar kli i ögat. Aldrig var med om dess lik. Ska se om den här har något problem här. Eller vad är det med dig? Jag ska fundera på den där staketgrejen. Det kan kanske funka faktiskt. Det skulle vara ganska skönt att veta att det inte går dit bort. Inte ens om jag står AFK i lite stund. Nu såg jag ju bevis på att även de vanliga nissra går dit. Och då kan det ju även hända på dagtid. Så det hjälper ju inte ens att jag söver rätt ordning liksom. Vad gör du egentligen? Här är Unna. Flött på det! Du är glad i alla fall. Du är bra det. Men du gör ju ingenting. Du gör mycket lite nytta när du står där. Kan du veta. Så. Flött det. Så. Nu kan du gå här. Så där. Det där är en builders hatt, men jag ska inte bygga mer här. Jag ska bara bygga bakåt nu liksom. Hur blir det då tro? Det blir typ här. Fullt med skelett.
Varför då? Är det så pass mörkt här? Ja, just det. Taket går över här ju. Gick mitt stensvärd så. Det var inget bra. Så, men... hur är det nu igen? Äsch, nu har jag glömt. Jag tänkte jag skulle bygga fler vakttorn. Såna där. Man kommer inte ihåg hur den gör dem. Då blir det lite svårt. Du ska få massa ull. Och lite trä kan du få. 12 järn. Vad ska du med järn till? Jag har en järn där i alla fall. Just det, ni håller på att bygga sten. Så därför håller jag på att smälta sten här. Så där. Nu kan du göra lite nytta igen. Och så ska vi titta. Där fanns det inget sånt. Måste vi springa och hämta mera? Bort med det där. Springa och hämta lite mer sten här borta då. Jag har satt ut den här warning bellen igen. Och se om den gör någon nytta. Tre stackar med stenar. Ska vi ta med oss. Där behöver jag tydligen sätta lite jord. Och nej. Sten. Sten. Och sten. Så där. Och så har jag just... Ja, här har jag gräft som busen har jag. Jag är inte färdig än. Jag ska ta bort hela den här kulen. Har jag tänkt. Men det ska jag göra off-cam för det tar så otroligt tid. Det är inget roligt att titta på. Jägertornet där, det får stå kvar för att det ger bra utsikt. Men jägaren i sig har jag flyttat dit bort. Där ska han få bo istället. Vad ska vi hitta på? Vad ska vi hitta på? Vi skulle behöva ha något mer hus. Mer boningshus. Det kan vi ju göra några stycken. Vi kan göra några sådana kister lite snabbt. Det är ju väldigt lätt. Det var ju så. Och så var det ju så. 7 stycken, det blir perfekt. Vilken tur för dig, pojk! Det strider så ill. Om vi sätter... Om jag sätter ett hus här någonstans. Typ här. Då behöver jag inte gräva lika mycket. Det tycker jag är smart. Bildhouse. Och så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kan vi ha emellan får vi se. Blir det för nära? Det borde inte bli tycker jag. Jaha, så där blev det där alltså se ut. Jag har lyckats gjort ett steg till på det här. Och här står ni som fån. Det går att bygga det där ännu mer. Nice. Och vakthunden. Jag är så söt. Det är coolt att han har munkör och tagghalsband tycker jag. Vart ska vi mer sätta när boningshus tror jag? Här kanske. Nej, där. Blir bra. Bild. Och så... Ja, det där skulle ju vara kvar, sa vi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Här. Bild. Ska vi bara se så att... Och nu blir det kväller. Då hinner jag bort och plantera de här fröa. Och så... Och du står och stussar du. Överlycklig för att du får arbete. Plantera de här fröa. Och så sen söv. Och så ska jag titta vad byggare gör just nu i detta ögonblick. De håller väl fortfarande på med smoothstone skulle jag tro. Colonies Reach Max Size. Det har alltså flyttat in en massa folk nu. Jag lånar de säng som jag brukar göra.
USA. Ska vi se, där kommer en bygger och knallar och går. Han har väl service. Trying to build stone bricks. 114 stycken. Det var inte bara tre. Det var en hel del. Ska vi hämta lite mer sten. Där står den sån där niss. Min vaktare är inte gör bra. Oj, oj, oj. Vänta. Vänta. Hanna. Hanna. Min vaktor gör inte gör bra jobb tycker jag egentligen. Sten var det. Så ska jag lägga ifrån mig lite. Dirt. Tror jag. Jaha du. Nu har han börjat hitta rösten där nere. Då får vi göra plats i några kister här för rösten alltså. Så. Och så frö har för mig jag har satt någonstans redan. Jag blir osäker, men limper ska ju vara någonstans i alla fall garanterat. Där var det gjort åtminstone. På hur bra. Så. Ja, här ska ju vara frö. Jag förstoppar inte frö där då. Nötter. Och där hade jag mer ull också. Bra. Så var det sten skulle jag. Ja, då var med den där röjda. Det kommer ju gå åt någon gång. Går åt mycket slätsten. Faktiskt. Jag tror faktiskt jag ska göra en ugn te till och med. Så. Vi stoppar där. Jaha. Kan vara bra att ha rätt omgäng fram. En kör hade jag där. Gud vad bra. Det kommer jag långt med. Dåligt med kör i störst allmänhet jämt nu. I de här onera. Jag ska gå in hit. Och se om han har ett svärd. Bra, ett järnsvärd till och med. Nu tar jag lite charcoal av det. Tar det där också och det där. Jag tar allt du har. Let's forge oakwood. Kan du väl få. En i där. Några stycken där och några där. Så. Och du håller fortfarande på med stone bricks. Det går man inget bra för dig. Så, du kan få lite mer ull. Har ni börjat på här någonting? Nej, du behöver alltså fortfarande stone bricks först. Okej, okej. Oj! Vad har hänt här? Eller håller de på att bygga det här huset? Ja, det gör de. Oj! Vilken skillnad det blev. Det blev extremt annorlunda mot hur det såg ut förut. Det är alltså här det går åt så mycket bröt. Dubbelsäng och grejer. Två våningar, eller tre våningar blir det till och med. Det är fint att aristokrater vet du. Så det var inte en aristokrat. Jo, det var det visst. Tyckte det såg ganska läster ut. Nej, det tog jag mig inte in. Jag byggde ju, eller sa till i alla fall att de skulle bygga barocker level 2 sist. Det blev så här. Blev lite högre. Det är en våning där extra med lite sänger i. Ja, det blir allmänt lite större och så är det betydligt fler vakter. Shit. Lampor höll på slocken här. Vi har dimmer och den dimmer lite själv ibland. Det är lite otäckt nästan. Nästan som kan fundera på om det spöker. Det sprutar ju sten där nu. Tittar ömnen och så gruvnissar har den här kör idag. Nej. Inte ett nå. Den andra då. Han har ju faktiskt hittat diamanter här. Jag vet inte riktigt hur det fungerar heller. Det står ju ingenting på wikin eller på hemsida som de gör. De som har gjort modden. Och det är lite synd. Se, här kan det ju ligga kör förstås. Nej, det gör det inte.
Han lägger sten och grejer här i alla fall. Efter min instruktion, och det är ju bra. Jag har väl inget. Där har jag mer ull. Det var bra. Det där är town hall, så det där är en bank. Den gör ingen nytta just nu. Modden har inte kom så långt. Ska du få lite mer 64 stone bricks kvar bara. Det är ju inte så farligt ändå. Måste jag säga. Så, nu ska du väl komma närmare tycker jag. Så, och så följer vi efter och ser hur det blir när han sätter lite finishing touches här då. Det blir väldigt stort det här huset. Jaha, du hann inte långt. Fence. Trä, det ska du ju ha i alla fall tycker jag. Ja, det kan bli bra det här. Åh, kom han tillbaka redan? Ja, det gjorde han. Eller är det hans Nisse Lasse Kempis kanske som kom? Mhm, där ska det vara glas. Då blir det sten. Lite roligt att se när de håller på faktiskt och bygger. Men vi återkommer hit. Vi springer och klipper får igen. Det behövs alltid, bokstavligt talat, har jag märkt det. Speciellt nu när den kommer upp i lite senare byggnader. Det tog en stund att få tag i grejer ju, så att jag kunde få sänger i början. Vänta nu, var skulle jag? Jag skulle hit. Jag skulle ha en järn till. Det kan jag göra en ny sax. Eller, behöver jag klipp förresten? Hur ser det ut? Har du ull? Ja, du har ju ull. Då behöver jag inte klippa få nu. Kan jag göra off-cam sen. Så får ni se lite roligare grejer istället. Önskar ni försöka bli färdig med det här huset? På något vis. Vart är ni? Vad håller ni på med egentligen? Ni kan bygga näst grej istället. Nu tror jag kom på eventuellt hur man bygger torn ju. För det vill jag ha nugger här och där. Trä. Har inte en kobbel i mitten och sten eller trä runt. Ja, tower. Nice. Ibland blir jag nästan rädd för mig själv för att jag är så duktig. Där har jag ju det slötte förresten. Som inte är ett slött tycker jag i alla fall. Här i utkanten ska vi ha ett torn. Precis där. Nej, vänta nu. Tower. Tower City, Tower Castle, Tower Watch. Tower City tar vi då. Det vet jag inte om jag har byggt något. Och hur går det? Ja, vänta nu. Ni har väl gjort slut på stenarna ni hade, skulle jag tro. Det var slut på bränsle. Slänger vi väl in djungelträ då. Det är också slut på bränsle. Det är med snart. Så man tar allt den här gången. Nej. Han rör det inte. Hallå. Sätt igång och jobba. Varför står du still? Har du buggat ur fullständigt? Gå in här nu och så jobbar du lite. Så. Sätt fart. Går in här då. Har du gjort något mer? Oj. Något mer charcoal? Ja, det hade gjort. Har du något mer här? Nej. Tack.
Tjoff. Nej, där var det ju. Ja, där var det ju faktiskt ganska gött om kör. Då gör vi så. Och så. Så byter vi ut det där. Så där någonting. Det här blir ju bra. Ja, nu är kväller. Ja, kan du sluta med det så att du kan sluta ha ihjäl min djur. Jag är inte glad på jägaren. Han är ingen snäll. Nu försöker du med något annat. Glaspack, need 8 glas. Det var väl klart. Har jag nu sand? Ja, där hade jag lite i alla fall. Då gör vi så där. Och så. Det är alltså slut på sand. Typ. Åh, kika. Där du. Nu är det snart klart. Det där blir ju dyngsnyggt. Så ska all hus ut. Vad saknar du? Nej, ingenting direkt. Dirt kan jag ta med mig. Tänkte ju att jag skulle gräva upp lite sån här någonstans. Varför står ni och studsar här? Det är alltid någon som står där och happer. Här finns det ju en del sand. Oj då. Där fanns det en del vatten i tydligen. Nu ska jag vara smart då. Och inte gräv ut sanden som är under kameler, höll jag på att säga. Jag menar kaktus. Ja. Min järn funkar inte alla dagar. Ja, precis. Jag misstänkte nästan att rätt var det så skulle... För det där är nog... Nej. Hur kan det fortfarande rin? Vad är det där då för vatten? Nej, men just det. Han gör ju... Längder så där, ja. Dum jag är. Så... Det där kan jag gräva bort. Och det här. Så... En stack. Det blir ju bra. Så fixar vi glas till Mr. Hern. Så han blir nöjd. Sådär. Ja, ah, nu ser det ju helt färdigt ut där uppe. Lysande. Oj, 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 så fin i kanten hon blev. Vad har du på... Nej, det har ett... Tuntigt parasoll. Ajaja. Går det mer? Nej, vad synd. Det här är alltså det värst boningshuset som går att göra. Det var ju inte helt dåligt. Snygg balkong. Ah, den... Ja, det var ett trapp T här. Ja. Vad är det där uppe då? Ytterligare en balkong. Gud, så tjusigt. Det är helt otroligt. Vad de kan. Nu bygger ni ju vanlig hus. Det ska ju gå ganska fort i alla fall. Ta bort lite mer av det här. Men jag ska ändå gå förbi. Och längre än så där tar han inte bort av det. Det känns som det är onödigt att ha två deliverymen. För jag ser dem ofta så där att de går tillsammans. Jag tror inte att det spelar någon större roll. Vi har en eller två. Jo, men det här hade jag tryckt i, ja, att de skulle göra en T. Ja, det håller de på med. Nu är det riktigt roligt, för nu går det ganska fort att bygga också.
gå och titta om de har fått färdigt jägerkula här borta. Nej. Den hade inte ens börjat med, Karl. Måste ta bort allt sånt här som stör mig hela tiden. Det ska vara en perfekt by detta. Får nog lov att flytta den här lambejäken snart igen också. Tissemissarna! Ja, det här blev inget bra alltså. Nu har jag tänkt när jag satt den där. Det här huset kan vi också uppgradera. Och så ska vi ha ett fint hus här nere. Det här som jag alltid går in och söver kan vi ju uppgradera. Nu ska ni få massor att göra. Så ohyggligt mycket så att ni nästan drunknar. Jag har hämt jord någon gång och fyll igen det där. Jag har precis fyllt igen all hör så gör jag ny. Det är ju lite onödigt kanske. Det här är färdigt och nu går jag bygga kvarna större. Borde ju gå igen. Jag tycker för de flesta hus verkar bli av sten när det blir lite senare. Nej, den var också alltså färdig. Den blev sådan. Bara uppgradera. Vi ser här då. Den gick. Jag vet att jag tar bort den där andra delivery-gubben. Han kan inte behövas. Så får jag hugga ner det där huset och släng bort all grejer och sådär sen. Och fyll igen hör det som blir och så. Stone slab håller du på med som vanligt. Så där gör vi. Delivery man has no workplace. Ja, men du kan väl skaffa ett nytt jobb då. Gjorde jag något mer torn? Nej, det gjorde jag inte. Där var jag ju lite... vad heter det? Vad tog jag? Jord tog jag. Det är mer sand. Och så letar jag egentligen efter trä. Men jag behöver inte så mycket. Det där räcker. Det blir ju en stack. Och så skulle jag ha haft lite såna där. Typ två. Så typ. Och så ska vi sätta ett torn här borta, tänkte jag mig. Sätt ett här, till exempel. Tower City blir bra. Och så ett här borta vid sjön. Ska vi ta? Vi kan, kan väl ta här någonstans. Typ. Här. Oj. Men det kan vara ett watchtower. Där. Det blir ju ett sånt där. Tror jag. Jag är inte säker. Men det kan vi kolla. Ja, just det. Jag ska se vad det här är. Press M to move. Kan jag ställa er här istället då, eller? M, enter. Testar vi. Det går så där med de här torna egentligen. Alltså. Ja, det var ett watchtower. Vart satte jag det först? Tornet som skulle vara city. Det var det borta, ja. I änden på den här gatan. Det har inte hänt någonting annat än att en gubba, en
krigsgubbe har ställt sig där. Krigsgubbe, vad heter det? Krigare, kanske man kan säga. Mm-hmm. Mycket att spring i den här modden. Fram och tillbaka, upp och ner. Lite glas tog vi där. Lite sten och lite mer sten. Nu har ni rätt mycket att jobba med det. Nu tar ju slut på en gång i och för sig. Det är rätt effektivt ändå att bygga. Där. Nej, det där vill jag ha. Det där lägger vi bort. Den jorda lägger vi bort. Det där bröd lägger vi där för framtida bruk. Två huv. Så. Nu ska vi se. Du ska ha den där och det där och dem. Och nu vart det serve time. Vi kan se vad klockan är. Det känns som pågått länge. Ja, det är i stort sett slut. Så stänger jag av så slipper vi hör. Plingelinge. Så kan jag serve. Just det, nu sängas åt fel håll. Så. Nästan 40 leveler. Jag skulle behöva försöka få ett enchantment table egentligen. Ja, jag vet att jag står nära kaktusen. Så. Okej, jag bara fyller igen det här. Så ska vi avsluta sen, tänkte jag. Så. Nu ser det bättre ut. Och så där. Och så. Vi får se om det händer någonting med det här tornet. Nej, det gör det inte. Colony Guard Guarding. 30-45-45. Det kändes som ganska hög nummer. Jag fick fram att stå 10-10-10 på den förut. Det kanske är för att jag har uppgraderat barockerna förstås. De tränar väl säkert bättre nu. Det här huset och den nere för ska absolut bli aristokrathus. För det tror jag inte att de jobbar nå. Då behöver det inte gå ända dit ner. Och förstör. Men. Det var allt för idag. Jag springer upp på överst balkongen här tror jag. Blir också rätt fin utsikt över byn. Som faktiskt nästan börjar bli en stad nu, eller hur? Men, kära värld, vilka dålig trapp. Bygger mycket bättre trappor själv. Hoppar upp till och med på taket tror jag. Så, här du såg en bra. Titt vet du. Vad stort och fint. Och när vi kom fanns det inte. Det är ju roligt det här faktiskt. Tack så mycket för att ni har tittat allihopa. Lämna en like och lämna en kommentar om ni vill det. Det skulle vara jättekul. Vad kommer härnäst som ni får se på? Det är på onsdag så kommer nästa avsnitt av Walking Dead. Som jag spelar. Har ni inte sett det så tycker jag att ni ska börja se det. Titta från början. Och se på det, för det är riktigt bra faktiskt. Det är inte så mycket gameplay, men det är en så otroligt bra story och så bra känsla i hela spelet. Och jag hoppas att jag gör den rättvisa med min voiceover som jag gör på det också. Så med min stad i bakgrunden tackar jag för mig. Så ses vi snart igen. Hej då allihopa!